kullarna och därmed rösta att vi blir mer värre än vad vi är förra än det vi har. Därmed bättre än oss, tyngre träning. Och ja, vi blir känt med varandra och ja, jag ser. Det är det viktiga att den folk lagit en vänskapsbro. När vi startade några år sedan startade resa till Ryssland med lilla gutter. Men nu de kommer i Oleniegorsk eller Murmansk. Alla känner varandra. Alla är gutta, spiser samma, leker samma. Alla digital leker, pratar mycket. Det är inget problem. Det jag tror det är idrott. Inte bara hockey, men alla idrott. Det bygger världen. Sali på gränseland och gränsområden. Det är ganska viktigt.